Ja, det är du som ska köra. Du har företräde. Men kör då! Titta, jag visar dig. Åk! Helvete. Ja, du har inte bråttom nu eller? Det är 70 här, du kör 67 för fan. Öka lite. Och så vänder du blinkers nästa gång. Och nästa jävla kör upp 2 ton korean i gryngången på dig. Gubbjävel. Måste det vara så jävla mycket bilar hela tiden så fort jag är ute och åker? Vad fan ska alla någonstans? Åk hem med er! Ja, du kan gå, tant lilla. Det är övergångsställe här, då får man gå. Jag står och väntar med dig, ja. Ja, gå du. Ja, kom igen. Öka t-skedsgumma!